Ja, då tar vi oss an då ett av de här två avtalsbrotten som kan föreligga då på säljarens, alltså näringsidkarens, sida. Och det vi börjar med, det är dröjsmål. Och vi börjar nu med att titta på begreppet dröjsmål. Vad innebär det när vi använder det begreppet? Ja, för det första så kan vi säga att det är säljarens, det sa jag innan. Vi som konsumenter kan ju självklart också vara i dröjsmål med betalning. Och då är det ju ett avtalsbrott på vår sida, men det vi har fokus på här nu är avtalsbrottet på säljarens sida. Och definitionen är egentligen inte raketforskning, även om vi ska djupdyka lite grann i den och se lite, ja, att det ändå kan finnas vissa tveksamheter. Men om en vara lämnas för sent eller inte alls och detta inte beror på köparen, där menar jag ju att den är ganska logisk. Om du köper en vara och du inte får den varan där och då är ju frågan, när ska du då få den? Och när har det gått så lång tid så att säljaren bryter mot avtalet och alltså är i dröjsmål då? Den här definitionen finns i tredje kapitlets första paragraf i konsumentköplag. Vi kan titta lite grann på den alldeles strax här. När ska en vara då avlämnas? För här har vi ett begrepp. Jag borde egentligen ha fetmarkerat och kursiverat det kanske. Tänk att det ska vara det. Om en vara avlämnas för sent. Vad betyder avlämnandet då? Jo, en vara ska avlämnas i enlighet med avtalet. Om vi stannar där lite först. Alltså, när avlämnas betyder ju att du får din vara. Vi kan titta lite grann på det snart också. Men om du ska få din vara när det står i avtalet att du ska få din vara, så står det så här att du ska få din vara nu ska vi se vad vi har idag här. Vi har den 8 september och så kanske det står att den 15 september så ska jag få min vara. Det kan ju då stå i ett skriftligt avtal, men det kan ju också vara ett muntligt avtal. Självklart, muntliga avtal är lika bindande som skriftliga, bara det att de är lite svårare att bevisa. Men om det framgår av avtalet att den 15 september ska jag få min vara, ja då är den ju inte avlämnad i rätt tid om jag får den den 17. Eller om jag inte har fått den den 15. Då på något sätt så kan vi börja fundera på, är då säljaren i dröjsmål? Och det kommer vi konstatera att ja, det är säljaren då. Om det inte finns ett avtal, och det är nog ganska vanligt att man helt enkelt inte har bestämt när varan ska avlämnas, ja, då ska det ske utan dröjsmål. Och det betyder så snabbt som möjligt, kan vi tänka. Och allra senast inom 30 dagar. Och det här framgår av andra kapitlets andra paragraf, konsumentköplag. Vi tittar på den strax också. När är den då avlämnad? Det står ju att den ska avlämnas enligt med avtalet eller annars utan dröjsmål senast inom 30 dagar. När drar vi då gränsen för att varan faktiskt är avlämnad? Jo, det är när köparen har fått den i sin besittning. Och det betyder att det är köparen som har den i sin kontrollsfär. Alltså typiskt sett, du har fått varan. Men det kan också finnas andra situationer, som till exempel att varan är levererad hem till dig. Och bara för att du inte tar emot den i dina händer så kan den ändå i vissa sammanhang anses vara avlämnad faktiskt, om den är lämnad i ditt hem eller så. Eller den är också avlämnad när den transportör som köparen på egen hand har anlitat eller fått den i sin besittning. Förlåt. När den transportör som köparen på egen hand har anlitat har fått den i sin besittning. Och det här transportör, ja, det är ju om någon, till exempel en fraktfirma ska skicka hem den till mig. Eller det skulle ju också kunna vara så att jag ber min kompis åka och hämta varan i affären. Och då är den avlämnad då när den transportfirman eller min kompis då får varan i sin besittning. Alltså i sin kontrollsfär då. Om jag köper en vara och det är säljaren som säger här, vi skickar hem varan till dig med hjälp av vår transportfirma här, eller vi har ett samarbete med den här transportfirman, så vi ser till så att de kör hem det till dig. Då är den inte avlämnad när transportfirman får den, utan då är den avlämnad när jag har fått den i min besittning sen. Så det är bara om jag som köpare, om jag som konsument själv fixar transporten på något sätt, då är den avlämnad redan när den lämnar
lämnas till den som då transporterar den till mig. Yes, då ska vi se. Om vi gör lite nedslag här då ska vi se var vi började. Vi började i tredje kapitlets första paragraf. Vad som avses med dröjsmål. Näringsidkaren är i dröjsmål om varan inte avlämnas eller om den avlämnas för sent. Och detta inte beror på konsumenten eller något förhållande på hans eller hennes sida. Där kan vi faktiskt fortsätta lite grann och säga att om det är så att näringsidkaren kan och vill avlämna varan i rätt tid fast jag inte hämtar den i rätt tid, då är det ju inte näringsidkaren som är i dröjsmål. Då får ju jag lite skylla mig själv liksom. Så att då kan man säga att då har inte näringsidkaren begått ett avtalsbrott. Utan det måste ju vara så att det är näringsidkaren som inte kan leverera eller tillhandahålla varan i det här fallet i rätt tid. Sen hade vi då andra kapitlet, får vi gå tillbaka lite grann, och det heter då varans avlämnande, alltså det är ganska logiskt. Och då tänker vi så här, här hade vi begreppet avlämnande, och för att få en definition av begreppet avlämnande så får vi då gå till det kapitel som innehåller bestämmelser om avlämnandet. Här kan man se var platsen för avlämnandet ska vara. Så här hade vi det här med tiden. Om tiden för avlämnande av varan inte följer av avtalet, där är ju också då motsatsvis då säger man ju att det kan ju framgå av avtalet. Men om det inte gör det så ska det ske utan onödigt dröjsmål och senast 30 dagar efter att avtalet ingicks. Men så att egentligen då kan man säga tre stycken faktorer som påverkar huruvida tiden för avlämnandet har varit korrekt eller inte. Det första, vi tittar i avtalet. Vad är avtalat? Det andra, så fort som möjligt kan vi säga, alltså det här utan onödigt dröjsmål. Det vill säga att de kan inte få varan efter 10 dagar och så vänta med att leverera den till, avlämna den till oss till 29:e dagen. Bara för att det råkar stå sen här att 30 dagar är den bortre gränsen. Utan onödigt dröjsmål betyder ju typ så fort som möjligt liksom. Så. Och sen så då den tredje är bortre tidsgräns 30 dagar. Men det är viktigt att tänka på här att det står ju här om avtalet. Alltså det är ju inte alltid dröjsmål bara för att näringsidkaren avlämnar varan efter de här 30 dagarna. Jag kan ju komma överens med näringsidkaren om att avlämnandet ska ske efter 60 dagar eller hur lång tid som helst egentligen. Och då är det ju i enlighet med avtalet och alltså inte dröjsmål. Det är bara om det inte framgår av avtalet när varan ska avlämnas som vi går vidare och tittar på det här med utan onödigt dröjsmål senast 30 dagar. Yes. Och sen så hade vi tredje paragrafen, det där om när den anses vara avlämnad. Där var vi. Då har vi definierat begreppet dröjsmål och konstaterat när dröjsmålet uppstår. Och i nästa del så ska vi då titta på vad händer då när näringsidkaren är i dröjsmål.